Another turning point, a fork stuck in the road. Time grabs you by the wrist, directs you where to go. Du, vet du vad? Jag har pratat inte på ledig från jobbet. Va? Jag har gått omkring och kvittrat i flera veckor nu att vi ska till Italien, och så är det ingen som har lyssnat. Hur kan man missa det? Jag tycker du har pratat om det hur mycket som helst. Jo, jag vet. Men man undrar egentligen hur mycket de hör om det man säger. Ja. Men det är ju löst, så det är ju... Ja, det är ju skönt. Tur det i alla fall. Mm. Men fick du låna pengarna? Ja, det är lugnt. Jag pratade med mamma, så jag får låna ungefär 2000 kronor i alla fall. Mm. Men det är ju skitbra. Men, Sen har jag jobbat så också. Så har jag ju det därifrån, ja, också. Men det är jättebra. Det är alltid bra extra pengar. Precis. Men precis, vi har allt nu då? Ja, det tror jag. Ja, jag var och köpte solkrämen igår. Mm. Men gud vad bra det ska bli att komma bort från det här höstregnet. Jag är så trött på det. Det kommer bli så himla kul. Ja. Vi åker ju snart. Ja, jag vet. Att alla tittade på dig och bara, varför bad du? Men det måste ju typ vara 30 grader. Okej, jag är bara 27. Det måste vara 27 i alla fall. 27 grader. Ja. Då får du ju fan åka till en så här varm källa på Nej. Eller hur? Man ska ju kunna bada fast det är kallt. Ni badar inte som det är 20 grader. Vi är bra. Jag är bra. En gång i maj så badade jag. Ja. Om man är utomlands. Ja. Jag lovar. Jag lovar. Hur ska man bada när man jag lovar. I sjön så badade jag. Men det är inte roligt. För att du är vanlig. Tror jag ljuger eller? Du ljuger alltid. Hej. Du kan få... Hej. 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 Kul att träffa lite svenskar. Ja. Ja. Lite sammanträffande. Ja. Vad gör ni här? Semester. Kul! Har ni inte någonting kul att göra ikväll? Eller något? Ska vi göra ikväll? Har vi sagt någonting? Antingen ska vi ligga och sova, eller så ska vi gå på puben, du vet. Ja. Okay. Har ni hittat några bra pubbar? Ja, alltså vi har hittat två bra. Tycker jag i alla fall. Okay. Eller ens gatan. Helt okej i alla fall. Ni då? Efter ner. Jag har inte planerat något än. Vi kanske kan... Vi kan ju göra någonting. Ja, vi kan ju sitta. Jättekul. Vi kan ju hitta på något. Då är det jätteroligt. Om vi bestämmer en pub eller någonting, så att vi träffas. Kan vi inte ta den där, ni vet, som är typ såhär blått utanför? Ja. Den heter Pablo. Ja, Pablo. Men det är jättebra. Ja. Men det är jättebra. Den här glassen är så jäkla god. Om jag hör att de ska vara väldigt bra på sina glassar. Vad ska vi göra? Jag har inte tänkt på det. Nej, men jag skulle vilja gå och kolla på kyrkan där på, men det är väl inte direkt något mer på kvällen. Nej. Jag tycker vi ska gå ut. Ja, det kan... ja, vi ska gå ut. Vi kan försöka träffa de här svenska tjejerna. De var jättetrevliga. Ja. Det är kul med lite nytt folk. Ja, men du vet väl inte vilka de är? Det kommer inte hända någonting. De var jättetrevliga. Ja, men jag tror att det ska hända någonting. Det är jättekul. Katja? Mm? Och vad hette den där killen igår? Jag vet inte.
Hette inte han typ såhär... Rulensio! Ja, något sånt där.